Hej och välkommen! Idag så ska jag gå igenom hur du anmäler dig som gäst till olika evenemang vi har i klubben. Antingen går du på vår hemsida via länken här eller så googlar du på Stockholms Skanstulls Rotary Club och hemsidan kommer upp och då trycker du på det. I den högra kolumnen finns alla våra evenemang. Och du kan scrolla ner till aktuellt program genom att längst ner kolla in, trycka på se mer så ser du alla våra evenemang som är inplanerade. Och ofta så öppnar vi upp för anmälan 14 dagar innan. Då trycker du på aktuellt program du vill anmäla dig till. Då kommer det att öppnas upp en ny sida med mer information om just det programmet, lite mer om personen som kommer föreläsa. Och som du ser så finns det då anmälan online och det finns medlemmar och gäster. Då trycker du på gäster. Och då får du upp en sida med några obligatoriska fält. Det är före, efternamn och e-post. Och sedan så måste du kryssa i den här rutan till vänster om texten. Och det är att vi bara talar om att vi lagrar din e-post för att om det blir ändringar så kan vi skicka meddelande till dig. Sedan är det bara klart snart. Det är bara att trycka på spara. Och då är du anmäld. Då är det klart. Och ni är hjärtligt välkomna till oss på Rotary Stockholms Skanstull. Hjärtligt välkomna. Hej då!